Ett bra sätt att vara aktiv på sina lektioner och utnyttja sin lektionstid är att ta anteckningar. Och en regel som finns när man tar anteckningar under sina lektioner, det är att man skriver ner allting som läraren skriver upp på tavlan, eftersom det oftast är väldigt viktigt. Ett annat tillfälle då det kan vara bra att ta anteckningar, det är när du pluggar. Vi säger att du till exempel har läst en jättelång text. Då kan det vara en bra idé att skriva en sammanfattning av den här texten, eftersom du då tvingar ditt minne att komma ihåg vad du nyss har läst. De här anteckningarna ska vara skrivna dina egna ord eftersom de bara är för dig. Och ett tips för dig som har en lärare som pratar väldigt snabbt kan vara att skriva så mycket du kan under lektionerna och sen skriva om dina anteckningar så att de blir tydligare för dig när du kommer hem. Så om du inte redan nu tar anteckningar så rekommenderar jag verkligen att du gör det, eftersom anteckningarna ska agera som ditt andra minne. De ska hjälpa dig att komma ihåg vad du har gått igenom på lektionstid och även hjälpa dig i ditt pluggande. Innan det är dags att köra igång med själva uppgiften, diskutera i gruppen vad ni ska göra och skriv ett gruppkontrakt. Kontraktet ska innehålla vem som ska göra vad och när varje del ska vara klar. Se till att alla i gruppen skriver under kontraktet.